I'm standing outside 30 East Drive, where alleged supernatural activity is taking place. Neighbours claim to hear unexplained noises, such as bangings and chanting, when the house is empty and the family are out at work. Is this an elaborate hoax by the Pritchard family, or is this a genuine case of hauntings in this unassuming house behind me? More to this story as it unfolds. I'm just Roger, reporting for GD News. Det här låter skittöntigt, men ja, det är väl varför jag får tårar för. Ingen keps, alltså ingen keps. Det här var så jävla skarrigt för att den där flippade ur och så bara... Alltså det var som att alltså halva mig alltså vart iskall. Can you please step away from it? Thank you. Okay, I have the goosebumps right now. 18,8. Det droppar mer och mer för varje sekund. We're gonna leave this place. Can you give us a sign that you're here? Or we're going home. Turn on that thing on the top of the stairs. Go close to the top of the stairs. Do it now. Allihopa, här sitter vi i bilen. Vi befinner oss just nu i England. Vi har roadtrippat i 25 timmar hela vägen från Sverige med den här bilen just nu för att spela in den här videon. Vi har väntat i, jag tror fan det är 2 års tid nu för att få göra det här. Det är helt sinnessjukt. Och det är folk som har tjatat för den här videon. Och det är vi har väntat för den här videon. Ja, nej, det är helt sjukt. Så vi är på väg till ett av världens mest hemsökta hus. Och det heter 30 East Drive. Det ligger i Leeds i England. Vi gjorde en övernattning i Sveriges mest hemsökta hus för ungefär 2 år sedan. Och folk älskade den videon. Och verkligen stort tack för det. Och vi lovade er en till video. Om tillräckligt många gillade det. Så här sitter vi och vi har åkt hela vägen hit. Och det har varit så mycket planeringar, jag tror inte ni förstår. Så ja, jag är livrädd för det här. Det är, om jag ska vara helt ärlig. Jag har sett och jag har hört både det ena och det andra, verkligen. Så, och skillnaden egentligen från första gången till andra gången nu när vi gör det då, är att nu är det på riktigt mörkt när vi gör det. För innan var det sommar, vi gjorde det i Sverige och det var ljust och grejer. Och det här stället ska typ vara ett av de mest hemsökta husen i England. Vi visar sjuka videos på internet. Där det är så saker som flyger runt i lägenheten. Och de hör folk och de så här trampar på övervåningen. Så vi får se om man får någon nalle i ansiktet. Och ja, verkligen. Vi har ju träffat på ett flertal folk, till exempel på hotellreceptionen. Några på KFC. Och så vidare som har berättat att de har vet historier från det här stället och massa grejer liksom. Så de bor här i närheten, en halvtimme ifrån, så det är ganska känt ställe liksom. Det är många som vet om det och alla säger att det här stället är sjukt aktivt för det liksom. Vi ska övernatta det här huset och verkligen ge det en ärlig chans. Vi kommer gå in helhjärtat och vi gör ju det här för att verkligen kolla om det finns någonting. Vi vill se eller höra någonting tydligt hända. Vi alla är väldigt 50-50 om vi tror på sånt här eller inte. Så vi skulle jättegärna vilja bara se någonting sjukt hända och få det på kamera. Och jag kan säga det, öppen och ärlig. Ja, vi kommer inte fejka någonting. Vi kommer inte rigga någonting. Det är ingen... Vi går in helhjärtade. Det som sker, det sker. Det som, om det som blir som förra videon att inget händer, ja då händer inget. Nej, men exakt. Vi ska ta reda på sanningen. Vi var ju i Norrland liksom för 2 år sedan och vi åkte liksom 10 timmar dit, 10 timmar tillbaka och var en hel natt i huset. Ingenting hände och vi var ärliga med att det hände ingenting liksom. Vi hade kunnat rigga grejer och allt möjligt för att det skulle bli bra till videon. Vi håller på med sånt där. Vi är här för att ta reda på om det faktiskt händer grejer. Så... ni får tro vad ni vill. Händer någonting ikväll så händer någonting. Vi kommer inte rigga ett jack shit i den här videon. Och med det sagt så välkommen till en ny video. Glöm inte att tumma upp det här klippet och prenumerera på kanalen om du är ny. Det uppskattas som fan. Vi är mot, alltså 400 000 subs här på YouTube. Det som är mest nice var en halv mille. En halv mille har varit nice. Men nu är vi ganska långt ifrån en halv mille. Det blir ett riktigt jävla kalas där vid 400k. Ja, nej, men det blir det. Jag skickar en inbjudan till alla 400 000 som faktiskt lägger en prenumerant då. All right, tillsammans. Nu står vi utanför huset, 30 East Drive, och vi har även Linus också, jag glömde säga det tidigare. Tjena. Och vi kan gå igenom alla vi är helt enkelt, så det är Kasper du var med förra gången. Yes, jag tror fortfarande inte på det här, right. Tills jag blir motbevisad.
Jag tror faktiskt jag kommer bli det idag. Jag är faktiskt nervös nu om jag ska vara ärlig. Du tror faktiskt något kommer hända ikväll? Ja, men jag tror det. Jag är faktiskt nervös nu. Alright. Väl Linus? Tjena. Jag var även med förra gången. Jag är väl den i gänget som faktiskt tror ganska... Eller, jag skulle säga, jag tror på det här. Punkt liksom så här. Sen om det händer saker här, om det är upplåst, det är det vi är här för att ta reda på. Men jag tror på det helt enkelt. Anton tror inte på det här. Förra gången, skitskraj i förra spökhuset. Jag tror det här kommer bli mer skrajigt faktiskt. För att du vet, det är mörkare, det är lite mer satsigt här liksom. Det regnar. Men det jag tror också, det är att jag vill bli motbevisad, men jag tror inte på sånt här. Men låt spökena motbevisa mig helt enkelt. Spökena låter så. Nej, alltså, det är andarna. Det är så här, grejen är, jag är väldigt 50-50, men jag tycker så här, jag tycker man ska vara öppen för att det kanske är grejer, men jag vill ändå liksom, och om någonting händer då kommer jag liksom försöka hitta en logisk förklaring till varför kanske en grej ramlade ner eller varför det var ett fotsteg liksom. Do you guys live around here? Yeah. Have you heard about this house? Yes, yeah. Do you have any cool stories? Have you heard? It's haunted and shit like that. Huh? It's haunted. Yeah, it's haunted. Yeah. Yeah. Have you like seen anything when you like walked past, or have you ever heard? When we were going to school in that little corner in that one, we used to see a head. Huh? Yeah, we used to see a head when we used to shit ass, didn't we? Oh yeah. Okay, so you would say it's haunted. Yeah. Okay. Definitely. Okay. Oh shit. So that, we're sleeping here tonight. Oh my god, views are crazy. how do you even like have the guts to like? Sleep in that. We don't know. That's what we're gonna find out. We are crazy dudes from Sweden. Vikings from Sweden. Yeah. Yes. Well, if you talk to it, we are going to talk to him. Like we are psychologer. Oh my god. Psychologer. No, I'm like, I know my friend what sleeps in there, and he talks to it, and it'll like whatever he tells it to do, it'll do it. Like if he'll say move something, and it'll move something. It will. Okay. Oh. So it's that well, like intelligent. It is well weird. Okay, that's. Och där har vi. Vi stoppar några randoms och de vet precis vad det är för hus liksom. Alltså grejen är, vi har pratat med väldigt många om att vi ska hit och grejer här i England då. Vi har varit här några dagar nu och alla känner igen det och alla säger att okej, ska ni verkligen dra dit liksom? Det är sjukt äckligt. När vi kom till Östersund och snackade om det här huset som vi sagt till. Ingen snackade typ om det. Nej. Det var så här, ingen visste typ om det heller för det. Och det är så här, det här var verkligen så här, det här vet folk om och det här är så här. Det känns som att alla i Leeds vet om det. Ja. Men Linus, du var ju tidigare här idag faktiskt. Vi tre har ju inte varit här, men Nej. Du och Johan som filmar, ni var ju här tidigare idag. Berätta lite om det. All right. Så jag och Johan, vi bakom kameran, vi åkte hit förut för att hämta the key ifrån, det är grannen som bor precis på vägg i vägg, hon heter Carol. Det är hon som tar hand typ om huset och så här städar och lite sånt där. Så vi skulle träffa henne vid klockan 6, så jag och Johan kom hit och du vet, jag skulle hämta upp nyckeln och hon följde även med oss in och visade runt, hon berättade lite så här personliga historier. Och det finns även en väldigt känd video från det här huset där det händer extremt mycket grejer och det är hon som liksom livestreamade. Så vi har filmat lite klipps när vi träffade henne som ni kan se här. Excuse me, sir. We're supposed to pick up a key. Yeah, go next door. So in here. Yeah. Okay, thank you, sir. I have to go in and get other key out to us. Yes, of course. Okay, come in. Come in. Oh, thank you. Right. Little bedroom. Yeah. You'll find it when you get up there. Yes. It's a pressed down handle like that one. You shut the door, push on it, it won't open. Okay. A little girl lives in there called Emma. I've heard about her. Yeah. And if you tap on the door and go, Emma, let me in, please, she'll either open it, she'll move handle, stays as it is. And it just opens. And it opens. Or she'll ignore you. Or bathroom door might open. Is there anything to think about when we come in here? Is there any special type of greetings that we should put, are we supposed to like? And when it comes, through the day, it don't matter, you made it walk. You made it on there. Okay. And the other day, I meet Stride Paranormal, not this house. Yeah. My daughter lives next door, that's why. Oh. And then we heard... Oh, like the heavy footsteps? Yeah, as if it were Joe with his big boots on. This is where this is, this house. Okay. That's this house, it used to be called Gill's Croft. Okay. That walks from the little bedroom to the bathroom. These photographs, there's no being messed with, nothing. She's got the originals. Said to me, look, there's something forming there, Carol. Took it, Gigget. Can you see that up on the stairs? Wow. This one, early out at morning, one of my kids phoned his dad and says, Dad, what's happening next door?
And he says, what do you mean? He says, I can hear noises. And when we come in, bed had been smashed. Oh, wow. We fixed it. No nails is fantastic. That has not been added on. It's nothing. It's the original. Now he's taking it to pieces and it's the original. Two people are fetched in. Mm-hmm. One of them took that picture. We went upstairs and he took these over here. Yeah. Come back down, took another one. You see, Bible had moved. Yeah. Now you stop bloody banging, you cow. I'm coming up. Fuck that. Fuck that. I'm up top of the stairs. I'm coming back to the stairs. No. Ah! Fucking hell! Oh, God. Oh, mum. That's it. Hold on. Let me go. Oh, I can't. I have to pass it. Fucking hell! Nej, alltså jag är fan, alltså jag är på riktigt nojig nu. Jag vet inte varför, men det är bara för att folk här har high five. Okej, då kör vi. All right, då är vi inne. Kom igen, boys, stig in. All right, och som hon sa förut när vi pratade med Carol, det är viktigt att vi låser dörren. Så jag kommer att låsa den här nu. I got the key. Oh, nu är det ingen som kommer ut. Åh fy fan. Vad är det? Jag får bara flashbacks ifrån en video så att, från det här hållet. Alltså den här angeln. Det finns en äcklig trappan, fucking vinkel härifrån. Och det sista jag och Johan gjorde innan vi gick härifrån. Så jag vet inte om, skitsamma. Det sista vi gjorde i alla fall, det var att vi öppnade lite lådor. Och vad jag kan se så är det ingenting som har förändrats. Mikrodörren är också öppen, så att allting var som vi gjorde förut. Inget har förändrats. Alltså mina knäskålar skakar. Det luktar gammalt såhär, gammalt hus. Gammal, ja, lite mögel och cigarett liksom såhär, väldigt det känns gammalt. Som man har rökt här. Alltså jag har sett så mycket clips ifrån det här stället och speciellt det här gör mig kalla kårar och kolla det här på det här. Alltså speciellt uppe i trappan. Alltså, jag har ju sett ett sjukt klipp ifrån den här vinkeln. Jag ryser på benen. Så här borta har vi vardagsrummet. Det Carol berättade förut, det var helt enkelt att hon hade suttit i den här fåtöljen. Och som ni ser så har ni en glasdörr här borta och det är den som går ut i hallen. Och hon berättar då hur hon sitter i den här stolen och kan se hur en kvinnoskepnad, alltså hon sa liksom att man såg som en klänning, kom alltså bara rakt igenom och typ satte sig här. Och sen så som att det bara försvann ut i ingenting. Så tydligen det här vardagsrummet är ganska hemsökt. Den här gungstolen så är det en man som heter John som alltid satt i. Och den här kan man tydligen väldigt ofta se att den till exempel rör på sig. Man brukar se att det ser ut som en skepnad i dörren bakom. Så det är rätt mycket konstiga händelser. Alltså. Alltid gungstolar. Ja, det är alltid gungstolar inblandat i någonting. Alltså. Det är sjukt. Alltså. Det är sjukt. Måste jag få stå här själv i det här rummet? Jag tänker att vi kör bara. Vi tog igenom lite i alla rummen så alla får se vad vi har att göra med. Och sen så tycker jag att vi börjar plocka fram lite utrustning. Här har vi lite nycklar. Ja. Fun fact om det här. Det står även här. Mystery of the Keys. Så det var en morgon som Pritchard. Det är originalfamiljen som bodde här 1968. När Jean en gång satt vi, då var det liksom en öppen eld här, satt vid brasan så ramlade det ner massa nycklar ifrån skorstenet. Varpå var liksom alla nycklar i huset som behövdes plus den här nyckeln som hon inte har en aning om var den tillhörde. Så det är liksom det är som att Fred samlade alla nycklarna. Och för tydligen så är ett vanligt fenomen att nycklar försvinner i det här huset. Lämnar du nycklar på bänkar så kommer de att försvinna. Jag vet inte om ni också hörde det där som en morr typ. Ja, men jag tror det var en bil utanför eller? Mina knän skakar redan. Kan vi en jävla timeout här för fan? Den stora nyckeln liksom. De identifierade aldrig vad den nyckeln ledde till. Och jag tror att det är den här stora nyckeln. Som de aldrig flög ner från mig.
skorstenen. Allting kom från ingenstans. Var Santa Claus? Ja, typ. Så det är ganska obehagligt. Hon sa ju också att det här med termometern, tycker vi att det är för varmt så kan vi stänga av det. Men det kommer antagligen sättas på och stängas av. Är det där en termometer eller är det en... Ja, den här justerar liksom typ AC:n i huset. Okay. Så det är en sån termostat. Och för den delen så har vi lovat allihopa. Kasper, Samuel, Johan, Fredrik, Linus och Anton har lovat varandra att inga jävla lallerier, inget så här. Inga pranks. Eller inga pranks, inga pranks liksom, för att det här ska bli som så genuint och så liksom sterilt som möjligt liksom. Sterilt? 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 Alltså det är ju liksom... Nej, nu sa jag fel. Du... Fundamentalt, ja. Fundamentalt. Så genuint som möjligt. Och vad fan var det där? Vadå? Vad gjorde du? Banga. Nej, jag är helt seriös. Jag vet inte om det var någon skepnad eller om det var något, men det såg ut... Alltså, low-key som att det var någonting som såhär swishade förbi. Det var inte skuggorna där eller? Jag har ingen aning, det kan ha varit en skugga. Du såg någonting? Ja, men det var bara som att något såhär, alltså gick förbi. Men om du ser så är det ju helt såhär. Ja, det står ju för någonting. Ja, också. Exakt, men det såg ut som att det var något förbi, det kan ha varit en skugga. Det lugnar du ner. Nej, det kan ha varit en skugga, men jag ser bara vad jag sa. Jag har faktiskt en liten grej som jag skulle vilja visa er. Som ni har inte sett det, jag och Johan har sett det. Men om ni följer med mig till hallen här inne, så hon sa typ så här att hon vill, rekommenderar det inte, men om man vågar i natt så kan man sätta sig här inne. Ah, men fy fan. Nej. Och här inne. Nej, aldrig i mitt liv. Och här inne, boys, kan jag säga att det är folk som har rapporterat att de känner att det är någon som rör på dem. De har blivit rivna. Man blir ganska touchad där inne, om man säger så. Så det, ni, då vet ni att det rummet finns. Vad var det här? Bilder ifrån saker som de har tagit här. Här var till exempel när de hittade en säng helt sönderslagen. Du har skuggskepnader. Här är den kändaste bilden som de har tagit på den som kallas för Fred, eller The Black Monk. Huset kallas ju Black Monk of Pontefract. Och den som jag tycker är absolut vidrigast, det är det här fotot. Inte det där i trappan? Nej, det här togs i en av sovrummen. Men när de la in det här är originalbilden. Och då kan man se att det är som en vit skepnad. Och när de har liksom gjort det i ett dataprogram, så får man liksom fram att det ser ut som ett ansikte. Alltså som en... Och det är det där de tror är en av de onda andarna som är här, som inte är liksom schyssta. Så det här stället är ju verkligen en hotspot. Här finns även från gamla tidningsartiklar på tidigt 70-tal, 68-talet liksom, de som bodde här då. Det här är ett väl dokumenterat hus liksom. Och det är till och med gjort Netflix-dokumentärer om det här huset. Det finns filmer. Ja, det är filmen. Det finns Netflix-filmer och allt möjligt om det här huset. When the lights went out, den var ganska populär. Jag tror den släpptes förra året. Så ja, det har till och med varit forskare här och präster, poliser. Det finns polisrapporter. Ja, det har varit massor med människor som har försökt ta reda på vad som händer. Men jag har liksom ett minne av en antingen video eller någonting jag har sett från den här spegeln nedanför trappan. Det finns den har ganska många. Jag vet inte om det fanns någon exakt här, men jag vet exakt vilken bild du menar. Här har vi ju den kända liksom trappan. Jag får så här, åh fan, jag blir helt snurrig när jag går hit. Alltså, jag får vi svära inte. Alltså, det känns som att de kommer bli arga. Jag vet inte, jag blev skitsnurrig när jag gick hit. Det värsta som den här anden Fred som har bott här i mer än 50 år, som är en väldigt, alltså det är poltergeisten. Den som kan kasta saker, röra saker. Har vid ett tillfälle kastat ner den här, alltså klockan för trappan. Och det är folk som blir knuffade ner för den här trappen. Det är också här de här bilderna på skuggfigurerna har kommit, så att många säger att de kan se den här klockan skaka, och många gånger så brukar saker kastas ner för den här trappen. Och vi har för den delen också införskaffat ganska mycket prylar som vi inte hade förra gången. Som är så här blinkande bollar, REM-pod, röstplingplong. Jag vet inte vad allting heter, men night vision kamera och allt möjligt. Nu kanske ni tycker bara, vad fan det där är, bara fjant grej, det funkar inte. Och jag ska vara ärlig, jag vet inte om jag tror på de här grejerna heller, ärligt talat. Men det känns nice att ha... Prova lite. Ja, ha lite grejer. Det var så här. Du hörde det där? Där uppe. Ja, det lät som nycklar typ. Det lät som nycklar där uppe som så här skakade. Ja. Vi tre hörde. Det alltså du när du tar nycklar och skakar, så låter det såhär ting ting ting. Det lät så över. Vänta, om vi alldeles lyssnar. Are you making noise up there? Can you do it again for us? Can you shake the keys? Jag vet inte om jag tror på de där apparaterna och grejer, men som sagt, det känns...
nice att ha bara några andra grejer än att vi ska behöva liksom se någonting och höra någonting. Mm. Alltså så här, om en rampod börjar lysa och blinka och gör lite ljud, det är inte riktigt att jag bara, nu spökar det till 100%, nu tror jag på det. Absolut inte. Det är inte liksom en grej som kommer få mig att liksom tro på det till 100% tillräckligt. Men det är en ganska bra så här, triggobjekt skulle jag kalla det. Kom ihåg att hålla i er. Många blir yra och ramlar. Eller blir knuffade. All right. Det är första man ser när man kommer hit. Det är badrummet. Det är här det finns en video. Vänta lite. Öppnade du dörrarna? Vi stängde ju alla dörrarna när vi gick. Ja, det gjorde vi. Legit nu? Nej, 100%, för att jag sa ju det. Ha? Jag bara, vi stänger alla dörrar här uppe. Ha? Nej. Jo. Nej, nu är det prank igång. Nej. Vi släpper på allt. Jag är till 99% att vi stänger, för vi drog ju igen men, här för att den måste vara... Men, hon som äger, eller hon som bor bredvid här, hon har nycklat huset. Hon kan ha varit här medan ni har varit borta nu någon timme. Frågan är, vad skulle hon göra? Jag vet inte varför hon har varit här och öppnat två dörrar. Men det kan ha hänt, jag säger bara det. Jag kikade in och så bara såg ett par öron. Så är det någon jävla hästjävel som ligger här. Nej. Jo, kolla här. Och fy fan, om du bara kikar in så här så ser man bara att det är ett öra som sticker upp. Så är det någon jävla polle. Oh, ja, jag blir också rädd för det. Den är precis här. Ja, där. Ja, fy fan, vad äckligt det var. Om ni tar och tittar upp mot himlen. Så ja, har vi vinden. En trevlig vind för den som vill och har lust. Får man plats i den? Nej, jag vet inte. Där kommer inte björnarna. Nej, jag får nog inte plats. Det här är nog, alltså skulle jag säga, det rummet som jag tycker är absolut äckligt. Det var här jag och Johan hittade en kula också förut. Ja, precis så. Som var lite konstigt. Det här har vi, det är massa dockor. Ligger en bibel på sängbordet. Folk får säga vad de vill och tänka liksom, jag hade lätt kunnat vara där natt liksom. Men jag ska säga det, vi har väntat i 2 år på den här videon. 2 år. Det har tagit så jäkla lång tid och corona och allt vad vi gjorde så att det tog ännu längre tid. Men nu är vi äntligen här och vi har suttit så många kvällar och snackat med varandra i Discord och vi har träffats och vet allt möjligt och snackat om det. När vi väl är där, jag kommer våga gå in först, jag kommer inte vara rädd ett skit. Men jag ska säga det, nu när jag väl är här på plats, alltså bror, det är en helt annan grej. Alltså ärligt nu. Jag måste bara fråga Owen lite snabbt, vi får kolla tillbaka på footaget. Men om du kollar bakom Samuel, varför ligger det en ring på golvet? Kommer du ihåg att jag har legat något sånt där? Nej, det där får vi lägga dit kolla upp alltså. Ja, jag är osäker, men jag har inte för mig. Men vadå Holy Bible? La inte vi den nere vid... Nej, vi skulle göra det, men vi gjorde det. Okay. Vad är det här för någonting? Lägg den där, vi ska inte ta med något. Vad är det här för någonting? Lägg den på Bibeln. Är ni mer rädda än vad ni trodde att ni skulle vara? Nej, men vet, jag är på den nivån. Jag är på vanlig nivå. Ja, jag kunde inte räcka. Alltså, vet, så fort vi börjar släcka ner här, då kommer jag fan börja snea lite. Liksom. Alltså, det var när man stod utanför, då var det lite skarrigt. Ja. Men sen nu när man är här inne, så är det ganska lugnt. Nu när vi har kikat av alla platser, områden och så vidare. Och kollat och kontrollerat de här zonerna, så att säga. Så jag tror det blir en kul kväll. Jag tror att just nu så är inte vi i riktigt modet än, utan nu är det mest så här. Jag tror att när det blir mer att vi sätter oss och börjar kommunicera, jag tror att vi kommer komma in i en helt annan så här, energi då. Alla ser också att det är vid klockan 12. Saker börjar hända. Ja, det är spöktimme. Ja, det är då det. Inte spöktimme klockan 3. Just det här huset så har jag hört att efter klockan 12, det är då saker, det här huset blir ett helt annat hus. Så jag tänker att från och med vid klockan 12, då gör vi oss redo med lite equipment. Tills dess så tycker jag mest att vi känner av, lär känna rummet lite grann. Så kör vi på det. Men jag ska visa här inne. Just vi har inte varit här någonting. Jag och Johan la upp 13 kulor så det ligger i en cirkel. Jag tror att det är 11 stycken. Två i mitten och 11 stycken runt. Vi har även lagt lakanen på ett visst sätt så vi har straightat det och så har jag vridit på kudden så den ligger avlångt och hänger över sängen. Om det är på något annat sätt nu, då har jag ingen logisk förklaring. Om inte Carol har varit här inne och skämtat på oss. Eller? Ja, men jag tycker. Ska vi inte ljud? Hello. Okay. Så vad jag kan se är att kulorna ser ut att vara exakt som vi lämnade dem. Även sängen, för vi vred på kudden och Lauren liksom hängde den över lite. Så jag tror inte någonting har ändrats. Men jag tror att det här ska vara Emmas rum, vilket är den lilla tjejen. Nej, det är där ute med tavlan. Det här rummet är jag lite osäker på vem som är, men jag antar att det är ett barns rum med tanke på affischerna, leksakerna. Och det är även här man har sett i en video när Carol går liksom in och det flyger grejer. Den här dörren smälls igen. Ja, den där dörren öppnas. Dörrhandtaget på den här går liksom, blir liksom så här. Och här inne, så det är typ en varmvattenberedare tror jag.
Jag vet inte, jag har en kuslig, konstig känsla här. Jag vet inte, vad tycker ni? Ja, men den här tvn, den är inte så modern, men den var ganska ball faktiskt. Och jäklar, nu tänkte jag på det här. Det ligger två kulor här uppe. Ja, det de missade vi säkert bara. Ja. Men jag tänker sen, senare under kvällen, så jag tycker vi sprider ut de här kulorna lite grann. Notera vart vi lägger dem och så, för att det jag har hört är att de kastar oftast kulor ner för trappan. Jag tycker att det här rummet är väldigt obehagligt. Det är någonting med den här gråtande tjejen. Åh, jävlar, det är... Jag fattar inte att de grät först. Jag filmar hela den här grejen. Och jag håller koll på batterinivån hela tiden. Och Carol sa innan idag, när vi var här, att batterier och sånt drainas hur fort som helst, även om de inte är på. Och jag hade 71% på batteriet när jag stängde av kameran nyss. Och nu när jag sätter på den igen så ligger vi på 68. All right, så den här REM-podden alltså, det är REM-pod EMT. REM-podden funkar som så att den drivs av ett batteri och den skickar ut som ett litet kraftfält runt, kan man säga, med elektromagnetisk energi. Så att om någonting bryter det fältet, jag kommer visa snart, men då ger den ett ljud. Så om någonting kommer närmare och närmare så kommer den låta starkare och starkare. Så den, det spelar ingen roll, alltså telefoner eller signaler bryter inte, utan det måste vara fysisk kontakt ifrån någonting. Det spelar ingen roll om det liksom är plast eller vad som helst som bryter det här fältet. Då blir det senare med den här, jag tänker. Så jag tänker att vi sätter igång den. Så den funkar på ett sånt här sätt att jag ska höja och få det att lösa. Kör typ så här. Så hur den funkar är att om min hand kommer, ni ser här, då börjar den reagera. Ungefär 1 decimeter. Och så blir den starkare och starkare. Och det spelar liksom ingen roll om jag har en telefon här. Den kommer inte påverka tills att det bryter kraftfältet. Okej, okay, så det går bara ett kraftfält runt den helt enkelt. Och då brukar man kunna säga att... Okej, okay. So you know how the thing works? Is that a yes? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okej. We're gonna try to do a little... Can you please stop? Can you please walk away from it? Please step away from the REM pod. Ingen av oss är nära. Alltså lyssna nu. Här, får jag säga en sak till kameran. Vi hade exakt en sån här då. När vi var i det här huset i Borgvattnet. När vi var i Sverige då för 2 år sedan. Men det är ingenting. Det här är ingenting med den. Vi hade gått ner i timmar alltså. Ja, och den här använde vi även igår. På hotellrummet. Och den hände ingenting då heller. Ingenting. Okay, so I saw that you know how the REM pod works. Can you demonstrate for us one more time that you know how it works? Can you move closer to the little LED, the red blinking light? Can you make it green? Just one time, please. All right, so if you know how to use it, I'm gonna do a little 1 for yes and 2 for no. So do you know how to use this REM pod? Do you know how to use this device that is on the table? No? Okay, so what you do is if you stick out your hand like this and you move close to it, can you do it one time please? Can you just move into a hand? Alltså... Oh. Yeah, just like that. And if you go closer to it, it will light up in different colors and sound louder. Can you please do that? Can you try... If I show you first, if I do like this, can you try to make it any other color? You can use any of our energy in here or the batteries as you wish. Can you just try to make it light up? Do you want us out of the house? Good job. Inte jag som gör nu. So is that a yes or a no? Can you see that little ball on the table? If you touch it, it will start to blink. Can you try to push it? Jag tycker bara att det är helt sjukt att vi ändå har fått så här svar på, yeah, eller alltså så här. Den gjorde aldrig någonting på vattnet. Hur den här bollen fungerar är att om du rör på den så kommer den att börja blinka. Så att om den känner av att någonting knuffar den eller, alltså det är en kattleksak. Men vi tänkte att det kan lika gärna användas alltså till det här också. Men jag är fortfarande lite så här. Jag tycker det är sjukt med REM-podden att den har gått igång flera gånger. I really like that you made the device go off. It makes me really happy. Fred. Fred, are you living here alone? 1 for yes, 2 for no. Han lämnar ju på ryd. Okej.
Fast det var fan, det där var fan lite sjuk timing då. Jag sa Fred och så bara... Du säger så att det är Fred som är The Black Monk. Alltså, den har ganska många namn. Men man brukar kalla han för Fred. Varför vet jag inte. Men det är tydligen Fred som är liksom aggressiv, kontrollerande och väldigt smart. Och negativ energi liksom, eller vad man ska säga. Jag vet inte, vad känner ni hittills, boys? Nej, det känns bra. Det är kul. Alltså grejen är att vi satt typ i 2 timmar hade den här på. Och ingenting hände på hotellrummet, så det är lite intressant att den blinkar lite nu. Det som hade varit intressant är, nu har vi bara fått gröna tecken. Det är ganska, det känns ändå ganska typ lätt på något sätt. Om vi får se liksom lite lila. Lila, då känns det så här, vad fan händer? Det har aldrig hänt. Nej. Jag tror att den behöver mer kraft. Jag vill typ så här, se när ingen är i rummet. Och vi typ går runt och så kanske vi står på övervåning samma så här. Ja, just det. Okay, men... för då är det ingen här liksom. Okej, men jag tänker så här, ska vi testa att ställa den? Jag hela tiden så fokuserar jag. Jag tycker den här gungstolen. Jag vet inte, de säger alltid att det är en man. Om jag tror att det är John, rätta mig om jag är fel, men jag tror att det är John som alltid satt i gungstolen och liksom lite. Was it that correct? Did John like to or was no. No. Okay. Det här är egentligen helt sjukt för att i borrvattnet hände aldrig det här. Okej, det här var det sjukt. Det här var... Okej. Okay. Det här var det sjukt. Alltså i borrvattnet, den där pep inte en enda gång. Okej. Okay. John, is that you? Were you trying to show your presence there while I was talking about you? I promise I did not say anything bad. I was just telling them that you like to sit in the rocking chair. Is that correct? Did you like the rocking chair? If you can make it light up one time, then I know that it's a yes. And if you make it light up 2 times, then it's a no. No answer? If that's what you want, we'll leave you alone. Okay. So I'm just gonna put this here. If you want to speak with us, anyone, any spirit in the building, just come close to this and we will know and we'll come down and speak with you. We're just gonna walk around for a while and explore your house. Det här blir nog den video jag liksom verkligen håller med. Jag håller truten och jag är liksom, jag är väldigt bakåt i den här videon. Men jag vet inte riktigt liksom, ja, jag tycker det är jäkligt intressant här. Alltså verkligen. Men jag vet inte riktigt hur jag ska agera, det är det. Ja, jag vet. Jag tycker bara att nu i början så vi utforskar bara lite och så kör vi lite hårdare med allting. Men de här gör ingen ljud eller? De lyser bara. Mm. Så om du trycker på den, så skaka lite på den, ser du? Ja, då. Då börjar den blinka, så det är perfekt att lägga till exempel på övrigt. Men är det en lutning i det här huset? Vad var det där? Vad hör du? Jag vet inte, det lät jättetydligt som att någon typ, alltså att knacka till. Jag hör det inte. Ja. Var en dum Apple, men jag vet inte fan var det kommer från. Det här är egentligen ett verktyg som man brukar använda när man kollar typ elledningar och letar olika värmepunkter i typ hus och sånt. Så hur den här funkar helt enkelt är att den mäter temperaturer. Så ni ser att det blir som, alltså det är en värmekamera. Så man kan se på den till exempel olika värmepunkter, hur varmt det är. Och många säger att andlig energin är extremt kall. Vilket gör att skulle vi till exempel vara, sitta vid ett ställe där temperaturen är helt normal och så är den jätte, som om jag sätter min hand här nu. Då kan ni se här på skärmen att det blir genast, alltså väldigt varmt. Så jag tänker bara att jag har aldrig använt den här förut, så jag tycker det var kul att se. Man kan kolla här inne. Is there anyone sitting here in this chair? Man kan även aktivera en liten laser så man ser vad man... Men temperaturen ser ganska normal ut. Marken är runt 14 grader. 13. Direkt efter vi gick från rummet så lämnade REM-podden. Den har inte gjort ett enda ljud sen vi lämnade rummet. Är inte det lite? Det är lite konstigt. Jag säger inte att bara för att den där gick igång så nu har det hänt någonting. Nej. Så det där säger mig inte mycket alls. Men det är kul att det händer någonting. För jag säger det, vi har testat den några gånger innan. Och det har aldrig hänt. Alltså aldrig funkat. Men nu när vi kör här, då funkar det. Så I don't know. Grejen är så här. Borgvattnet, 2 år sedan. Jag och Linus, vi ville blunda. Vi ville verkligen, verkligen sitta i en ring och blunda. Så vet, så här, och hålla handen. Och hålla handen och blunda liksom. Samuel vill inte göra det. Det är någonting när det blir kolsvart och jag blundar. När man är i ett hus som är nedsläckt. Där det händer grejer. Vi släcker inte lamporna. Nej, vi låter det vara vi så här. Vi sätter oss bara där. Jag är inte med på det. Jag är verkligen inte med på det.
Inte ens mannen. Du håller vakten. Du vet att alltså, det är inte som att vi gör någon ritual. Jag tänker bara att det är för att om vi blundar, då tar vi bort en av våra sinnen. Vilket gör att då hör man mer, man känner mera. Vilket gör att om vi säger att jag hör någonting kanske, då kanske om Anton också hör det, så blir det att det är en så här. Förstår du? Det blir mer att vi alla känner och hör samma sak. Du har sagt att när kameran är igång så gör du allt. När vi var i Dubai så sa du också när vi skulle åka helikopter, du bara: jag bryr mig inte, jag gör allt för kameran. Om jag dör eller vad som helst, nu är vi här. Alltså, du kan hålla mig i handen om det är så. Men det tänkte vi väl göra ändå. Nej, vi tänkte bara sätta oss och blunda. Tänk så här, vi alla är här tillsammans. Ja. Ingenting. Bro, tänk att hålla mig i händerna. Ja, det är de här vågor, de så stora händerna. Jag tänker att vi ställer typ REM-podden vid ingången till rummet, precis här. Så sätter vi oss alla bara typ här runt bordet. Vi ställer upp kameran. Jag vet inte, ska vi ställa den typ så att den... Eller vi kan ställa den typ i ett hörn här. Ja. Så att man ser både REM-podd och oss. All right, so we're gonna try to do a little experiment here. We're gonna close our eyes. We're just gonna sit here together and listen. So if you wanna make your presence known, you can do whatever. If you wanna knock in the wall, knock in the ceiling, scratch the walls, or come close to this device, we are not letting you. Please show yourself to us. Can you please make our little device over that I'm pointing to? Can you make it light up? If you're here with us, can you please just make it go green? Or if you're really powerful, make it purple? Can you let us know that you are here with us? Så vi har också införskaffat, eller Samuel har köpt en sån här som en PSB-11 som även är en spirit box. Den funkar på så sätt att den skannar genom radiofrekvenser. Så om ni tänker att ni har en gammal radio och snurrar på den, så blir det ett brusigt ljud. Den här skannar, jag tror att det är liksom en radiokanal, alltså en hundradel av en sekund. Så den skannar igenom AM och FM radiovågorna, men så pass snabbt att den inte hinner komma in på en kanal. Alltså en hundradel av en sekund är väldigt snabbt. Och det sägs att i det här vita bruset så ska man kunna höra röster ifrån andar och sånt. Och återigen, vi vet inte om sånt här stämmer eller inte, men jag tänker att vi provar, varför inte? Den här köpte jag för, vad kan det vara? Ett och ett halvt år sedan. Ja, ett och ett halvt år sedan. För vi tänkte ju, vi skulle gjort den här videon för ett och ett halvt år sedan, men det har blivit framskjutet. Så vi drog först till ett ställe där det är jättegamla, alltså vad kallar det? Vallgravar, exakt. Som är som gräs liksom. Så vi drog dit med den här lådan och det var bara brus. Vi var säkert en 30-40 minuter, den sa ingenting liksom. Så jag tänkte bara, det här är en jävla skitgrej, det funkar inte. Och jag vet fortfarande inte om jag tror på det. Men efter det så stack vi till en kyrkogård och testade med den här apparaten där. Och där fungerade den. Alltså där det kom röster, alltså väldigt tydliga röster. Vi stod utanför det så kallade valvet till exempel, där de lägger in döda kroppar. Där de får vara innan de begravs helt enkelt. Och vi stod utanför valvet och vi frågade, vart står vi just nu? Och apparaten svarar ganska tydligt, valvet. Och sen hör vi en kvinnoröst och hon säger att hennes namn är Maria eller något sånt där. Och vi drogs till en grav som var bara ett kors egentligen. För personen som har dött där hade inte hunnit fått en gravsten, för personen hade gått bort väldigt nyligen. Och det visade sig att, jag för mig att, var det inte så att personen hette Maria? Ja, alltså det var samma namn som det... Den rösten vi hade hört typ så 20 minuter innan. För vi fortsatte ju så här gå runt. Men till slut så drogs vi dit. Och då när vi kom till, det var den enda den här lilla gravgrejen där det fanns ett ljus som det lös. Och så stod det namnet som vi hörde. Vi vet inte om det är Maria eller bla bla. Nej, exakt. Och Linus berättade, eller var att den här lådan sa Linus, eller var att du berättade att du hette Linus? Hur var det? Jag minns inte riktigt det. Jag kommer ihåg att vi stod typ och snackade och någon gång så säger den, det lät som att den sa Linus. Ja. Och då tänkte vi liksom bara, oj, den kan mitt namn och allt det där. Men sen när vi åkte hem, alltså vi tyckte det var så sjukt att vi hade fått alla de här grejerna. Så vi sökte på personen och så hittade vi en så här länk till liksom en begravningsbyrå. Så kan folk, du vet, ja men det står vilka datum och bla bla bla. Och då visade det sig att den här personen hade en son som var det namnet. Alltså om det var Linus eller... Ja, en väldigt ung son som var väldigt ung och...
Hon, kvinnan som hade dött, var också ganska ung som hade dött. Jag frågade också en ganska enkel fråga till den här lådan. Och det var, med vår vän Alex var med där. Han hade en mössa på sig. Och då frågade jag till lådan, vad har Alex för mössa på sig? Och han hade en knallrosa nockomössa. Och den här, den sa, det var typ det tydligaste, den sa rosa. Det var väl det. Och sen hörde vi en manlig röst lite senare. Vi frågade vad personen hette. Och det var ett högt tydligt Anton. Så den gjorde lite grejer helt enkelt. Så det är väl enda jag har varit med om, den här lådan. Så vi tänkte testa den nu och se vad den går för. Återigen, även om den här, om vi får fram röster ur den här grejen, det gör inte så att 100% är någonting. Nej. Det finns ju säkert jättemånga som kollar på den här videon som tänker, så jäkla 50-50, vad fan har de här grabbarna på med? Är det här någon jävla lekfasoner eller whatever? Jag tycker det är lite där jag är också. Men jag ger det en chans och bara, vad fan, annars har jag suttit hemma och gibbat liksom. Varför inte gå och kika ett... Grejen är, jag tycker hela den här grejen är jätteintressant. Jag tycker det är verkligen intressant, för man har hört så mycket, nej men det finns inte, bla bla bla. Men sen har man hört och sett så mycket grejer som är obeskrivliga. Det går inte att beskriva hur det där kan ha hänt. Så du vet, jag är verkligen någonstans i mitten liksom. Så nej, vi drar på den här så kör vi. Du vet hur den fungerar bättre än vad jag vet. Det som är grejen med att många tänker, ja men det är ju förprogrammerade röster eller så här. Men det är ju precis, det enda som är att det sitter liksom en radioskanner i den här som bara sweepar mellan, man kan välja om det ska vara AM, FM eller båda två. Och grejen är, om man till exempel, för att om det kommer igenom ett helt ord eller en mening, då ska det alltså vara på ett radiospann. Alltså vågorna är, det är så pass, alltså det är omöjligt att det ska kunna vara ett coincidence eller vad man säger. Oddsen på den är jättelåg, och just att det blir ett typ klockrent svar på en fråga, då är det är helt sjukt. Men återigen, man vet ju inte, det finns ju ingenting som säger att det är en andes röst. Alltså det är bara, jag vet inte, sannolikheter och sånt. Men nu kommer ni att höra ett ganska jobbigt ljud. Men jag tänker att vi provar det här nu. Så vi sätter en på forward och en på reverse. Jag hatar det här ljudet. Då skannar den radiovågorna. Det är två stycken, så en åker baklänges och en är framlänges. Is there anybody here that would like to speak to us? Can you tell me your name? Can I please speak to Fred? Can you come and tell me something? You need to speak a little bit clearer. My name is Linus. Can you tell me my name? Can you say it back? How many people are there in this room? Two. One. What color is that person's shirt? Den lät jättetydligt som att den sa blue. Man fokuserar på att man vill höra det ordet som man frågar efter. Men absolut att det kan ha varit det, jag vet inte. We will turn this device off. Is there anything else you would like to tell us? Ska vara helt ärligt, det är inga klockrena svar vi har fått. Nej. Det som vi har fått typ på kyrkogården, då är det verkligen så här. Och sen blir det helt, alltså man hör verkligen, det låter som någon pratar i telefon och säger till exempel, men som rosa. Alltså man hör det så tydligt. Så jag skulle inte klassa det här som någonting. Nej, jag tror att det är ingenting här var bra. Nej, det här är lite våran psykologi tror jag. Lite som ni sa, det här med att man förväntar sig ett svar och då hör man det. Ja, men, liksom. Precis, så jag säger att och sen tror jag också att det är engelska och det är en annan accent liksom. Ja, jag vet inte, så det är svårt att höra. Det är svårt att, alltså vi var käkade på restauranger i Leeds innan. Jag fattar inte vad servitören sa. Alltså ja, det var jättegros här. Förlåt att jag bara avbryter, men har ni tänkt på att REM-podden har inte gått off en enda gång? Vilket är återigen tydligt på att liksom, den gjorde det efter att vi startade den. Men I'm going to turn this device off now. Would you like to touch it one last time? Jag tycker vi bara ställer den på ett ställe. Låt den vara. Jag tycker batteriet kommer draina som fan alltså. Ja, det är så. Ja, så vi väntar till klockan 12 eller? Ja, vi borde kanske ta en liten paus nu. Det var bara jag som hörde det här. Men jag hörde, precis som vi hörde när jag och Linus var här innan, en kula som ramlade på en sån här mjuk matta. Liksom så här. Typ så. Alltså ett litet knackningsljud. Precis när vi satt och blundade. Så jag tänker att vi ska gå upp och kolla om de här 13, eller nu är det 15 kulor. Som om de har rört sig sedan dess.
Ja. Så det var den här, det var de här killarna jag tänkte kunde ha liksom ner här. Och då, det var precis det här ljudet nu. Typ så där hörde jag. Fast lite dovt. Precis, det var dovt, så det kan inte ha varit den här mattan. Nej. I så fall. Testa att droppa en där ute då och se om det skulle göra det ljudet. Ja, alltså jag tänker, du vet, så här, om man droppar så här högt. Så. Mm. Alltså det var liksom, det var inte någon jävla knack. Fast kan du ha hört det ljudet där nerifrån från det rummet? Nej, men det han menar att han hörde det i trappan. Ja, okej. Okay. Sådär, exakt sådär, exakt så här. Alltså. Så, alltså det var dovt liksom. Lägg en kula uppe på klockan. Så får vi se. Jag tror den kommer rulla ner. Ja, det kanske är lutning. Luta den, testa lägga den. Men jag lägger den så här, om den inte börjar rulla nu. Det där är bra. För att nu ligger den i en sån här skåra. Så den kan bara börja rulla om man börjar röra på klockan. Det där är riktigt bra i. Ja. Alltså så här, det går inte att få den att rulla om det inte kommer att röra sig. Om vi går förbi trappan. Testa gå i trappan. Ja, om vi gör det så är det klart. Men vi ska inte göra det. Nej. Vi tar det lugnt här då. Ja precis, det står ju grejer på den också. To Wendy, happy birth, March 1953, mama 7. Seven någonting XXX. What the? Vad är det? Det är en nagel. Nej. Jo. Vänta, får se. Det är en lösnagel måste jag ha, eller? Det är en nagel. Ja, det där är en gammal nagel. Och den ligger liksom långt in i ett hörn. Men vi har hittat ett mynt här också nu. Bibeln vet jag låg snett. Men vänta, vi har fått lägga den. Det här är svensk. Jag lägger den här. Nej. Vi har footage kvar. Vi har footage kvar ifrån här. Vi filmar one penny. Vi filmar ner mot marken här förut, så det vi vet om vi filmerar. Jag undrar varför det är massa dockor här inne som är jätteläskiga. Jag gillar inte dockor. Min morsa har en sån här riktigt, alltså en sån här docka hemma som är, jag tror du kanske har sett den, du som är hemma hos mig i hallen. Ja. Ja, en riktigt så här skarrig docka hemma. Det är så här, min moster, när hon var lagt på min morsa så petade hon in ögonen. Så det är så här docka som bara ligger där utan ögon. Nej men fyfan. Det är skitskärg. Ja, det är lite extra tecken och sånt om man vill sova här. Och fler dockor. Ja, men vet du vad? Jag känner mig lite trött så jag tror jag går och lägger mig och sover lite. För det ser så skönt att du är ganska stor. Mm. Alltså jag tänker, det är ändå en säng för två. Ska, ja, har ju en morgonrock. Ska du och jag? Bara lika, du där, jag här. Mm. Något som kan vara jävligt intressant som vi aldrig har använt förut heller. Det är att vi använder röstinspelaren så kan man kanske fånga en EVP. De står för Electronic Voice Phenomena, alltså elektronisk röstfenomen. Klockan är 23:30. Har du låst? En halvtimme kvar. Det ska vara låst. En halvtimme kvar tills grejer ska börja hända, eller det vet vi ju inte, men folk säger att vid klockan 12, alltså 24:00, så kommer det kanske möjligtvis hända grejer. Och det är en halvtimme kvar. Det är sådana konstiga grejer egentligen. Varför just klockan 12? Vi drar igång REM-podden och den här, det är en helt vanlig röstinspelare. Men den här plockar upp ljudfrekvenser som inte örat kan höra. Så jag tänker bara att man pratar i den som vanligt. Och sen så lyssnar vi på det här direkt efter igen. Okej, okay, så där är vi live. So we're just gonna ask you a few questions. The only thing that you have to do is just speak and answer them as clearly as you can. And we might be able to hear you. So the first question that I would like to ask you is, how many spirits live inside this building? I want to ask Fred, are you a dangerous man? Is there anything that you would like to tell us about being in your house? Is there anything that you would like us to know before we continue? First question that I would like to ask you is, how many spirits live inside this building? I want to ask Fred, are you a dangerous man? Precis innan, det lät precis som en liten typ tjejröst bara. Precis. Nej, jag tycker det lät som en man som svarar på varje fråga som bara. Mm. Eller typ så här. Is there anything that you would like to tell us about being in your house? Is there anything that you would like us to know before we continue? Nej. Nej. Tror inte vi fick någonting där. Nej. Vi sätter en paus på räcken. Så bara, vi chillar en liten. Vi chillar också en kvart. Ja, vi chillar en kvart. För jag tror att det är så här, om vi söker efter för mycket så kanske inte händer. Jag tror bara att om vi chillar, händer det någonting så drar vi igång kameran.
Jag tycker bara att vi chillar en stund och är oss själva. Vi kollar lite på luren, snackar lite skit, tar en klunka nockon. Och sen så kommer vi tillbaka vid antingen 12 eller om någonting skulle hända. Ja, klockan just nu är 23.43. Som 17 minuter så klockan 12. För jag tänker, just nu har vi också bara varit i både vardagsrummet och i köket. Vi har liksom inte testat i någon av rummen. För att det som också är vanligt är att det förflyttar sig till... Aktiviteten kan vara jättehög i ett av rummen och sen är det ingenting där och jättemycket. Så jag tror att vi måste så här gå och känna av, testa alla de här sakerna i alla rummen. Vi ses snart hörni. Det gör vi. Klockan slår 12 precis. Klockan slår precis 12, jag skojar inte. Okej, klockan slår precis 12. Okej, so it's now that you want to show yourself. Jag slog precis då. Ja, det var precis då. Vänta. Jag sänkte lite. Du fick lite. Ja, jag fick lite på förra. Nej, alltså jag slog precis då. Vi har suttit här i en kvart. Ja, minst. Och ingenting. Alltså, vi har försökt så här, off-cam. Vi har använt den här lilla recorden. Ingenting har hänt. Inte, vi flyttade precis, alltså REM-podden för 5 minuter sedan. Och ingenting. Och då satt vi och pratade om att det kanske handlar om en urladdning. Men, alltså, sekunden den slog 00. Så börjar den blinka. All right. Det låter skittöntigt, men ja, det är väl varför jag får tårar för. Ser du? Man blir lite. Jag är lite kallare nu. Det blev precis, men jag tycker att det känns som att det kommer en kall. Nej men grejen är, jag tycker det är kallare i det här rummet nu. Och sen nu såg det någon. Fan! Du känner att det är kallare. Och fy fan! Jag tycker det är kallt. Är det här en sjuk placebo? Alltså jag har väst och en tjock och en sweatshirt. Jag tycker det blir mycket kallare i det här rummet nu. Jag vet inte om det är placebo, men det blir mycket kallare. Klockan såg 00, den där började gå igång och det var kallt här. Alltså kyla är ett tecken på att det är någonting. Just att temperaturen droppar. Jag tänker om jag ska hämta den här lilla värmegrejen och bara ha mot er. För att jag tycker inte att det känns jättemycket kallare här. Alltså jag ska vänta, nu är det kallt alltså. Okej, vänta. Det är kallt här. Sitt på där. Du är en close. Åh, den är gul! Oh my god. Can you please step away from it? Thank you. Okej, okay. I have the goosebumps right now. Are you close to, are you sitting next to Anton right now? Can you touch it one time for yes? Man, nej, alltså kolla, min höger arm, den är varm. Men min vänster arm är kallt. Nej, men sit kvar. Det är kallt alltså. Nej, det är rött. Chilla boys. Alltså det är svinkallt här på vänsterkanten. Okej, okay, så vi kan se att Anton där är 32 grader. Bredvid Kasper här så är det ungefär 19,5 grader. Bredvid Anton. Det är typ precis samma. Jag känner att det är här någonstans. Oh jävlar, nej alltså det. Vänta, 19,1, 18,8. Det droppar mer och mer för varje sekund. 18,3. 18,1. Kan du sträcka ut armen Anton? Precis, där borde det vara jättekallt. Alltså jag tycker att det är här någonstans det är kallt. För kollar man bredvid Kasper här. Nej men det är, alltså kolla, det är 20 grader. Nej alltså kolla, grejen, min höger arm, den är varm. Men det är just här, alltså vänster, det är kallt. Nej jag skojar inte, det här är äckligt alltså. Ja, nej det här är så. Ey, varför blev den fucking gul förut? Den var blå också. Den var jättenära. Den var blå. Nej. Nu, alltså det är 17 grader där. Det är 17. Nej, jag skojar inte, jag fick tårar. Nej, du fick det. Nej, det är som en kall puss. Det är som en kall puss som kommer då och då hela härifrån. Härifrån. Jag förstår att ni inte känner något för att det är varmt. Jag känner faktiskt lite här också. Härifrån också. Ja, jag ska vara ärlig och säga det. Det är en kall puss. Alltså mannen, det här är sjukaste. Eller det här är en sjuk placeboeffekt i mitt huvud som håller på att ske. Men Gina, det var bara, alltså Gina, det är så jävla skumt för att alla har sagt 00. 00 slår. Alltså var på prick. Det var då bara smällde det i mitt huvud. Då fick jag tårar. Jag fick legit alltså, tårar. Den där började flippa ur och så bara kom det kalla pustar på mig Anton. För det kändes för sjukt. Vi har suttit här hur länge som helst och bara kollat. För det här dog vi. Tänkte innan vi precis när vi satte på kameran, då sa vi så här, vet du vad? Vi sätter på kameran där uppe för vi lämnar det här för det har dött här, sa vi. Men jag slår mig ner, precis när vi tänkte lyfta, för då tänkte vi gå upp i 00 och sätta på kameran uppe. Så, åh fy fan. Åh fy fan. Men det jag tänker också är kallt här alltså. Det här är ju Jeans lilla område. Det kanske är att hon visade sin närvaro.
We thought it was very cool because you were so close to the antenna. That's exactly what we asked for. So whoever did that, thank you. Thank you for showing it to us. Tänkte ni på det ännu sjukare då? När den var igång så länge så bad jag den sluta då. Sekunden som slutar. Ja, den var faktiskt sjuk. Alltså förlåt om jag bara sitter helt tyst, men jag, alltså vet du, jag är helt mål. Det känns som jag har varit helt knäpptyst hela videon än så länge. Men jag vet inte riktigt vad jag ska... Det är kallt där. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker det... Jag är rädd. Jag tycker det är intressant. Jag tycker Linus sköter det här jävligt mycket bättre än vad jag hade kunnat göra. Så jag tycker han leder det här. Det är inte meningen att jag ska ta över det här eller någonting. Utan jag vill ju att alltså, ni alla andra ska säga exakt vad ni tycker och tänker också. Hela tiden. Men jag vet inte. Jag är fortfarande bara... Nu känns det verkligen som att det hände... Så precis, vi sa ju det när kameran var av. Jag bara, det som kan vara att det händer ingenting nu. Och sen så kommer det hända mycket på en gång. Och det är ju precis vad som hände. Det kommer i som korta små attacker. Linus, det är inte kallt nu. Nej, nu tycker inte jag att det är... Jag kände när jag satte mig ner. Nej, alltså jag vet inte det. Nu, ja. Alltså nu är det inte kallt, men alltså jag är... Alltså... Ingen caps, caps, alltså ingen caps. Det var så jävla skarrigt för att den där flippade ur och så bara... Alltså det var som att alltså halva mig... Alltså vart iskall. Ja. Medan den här sidan hitåt... Alltså var ju normal temperatur. Ja, det är vänster sida för mig, vänster sida. Ja, det var vänster sida som bara var så jävla kall. Som vi sa, den kanske flyttar sig mellan rummen. Och där märkte vi hur intensivt det blev. Alltså du vet, ni kände att den var vid det här. Jag har aldrig fått sån där reaction. Nej, det där är starkt. Alltså kolla hur nära man måste gå. Du har det gröna. Fick du det där på film? Ja, alltså en liten bit av det. Kolla nu. Det var precis när jag skulle sätta på det. Här är grönt. För att det ska bli gult och blått. Det, så här var det. Då måste den vara, alltså... Där. Här. Precis här. Det är väldigt så här stark kontakt. Nej, jag vet inte. Jag skulle vilja testa. Jag vet inte, jag känner någonting alltså som bara drar att vi måste upp och testa någonting. Så jag tycker vi tar med lite prylar och så går vi upp och provar. För nu känns det ganska tråkigt, alltså så här dött här nere. There's also a pebble on the clock, so if you don't want us to come up, just throw the pebble at us. Det rör inte på sig. Okej, vilket rum? Vad känner ni spontant nu? Vilket rum är vi inne i? Måste vi sitta i rummet och det är släckt? Nej, kan vi gå upp? Alltså, det känns som att någon kommer att kasta ner mig. Okej, jag tycker vi går in här vid kulorna. Hello. Och här inne var det mycket kallare. Okej, så det jag tänker boys, det är att vi ställer REM-podden i mitten här precis vid kulorna. Så om det är någon som försöker leka med kulorna så kommer vi märka det. Yeah, can you come a little bit closer? Can you try to touch the pebbles? Can you play with them? Or maybe you wanna do rock the horse? Maybe you wanna move the pebbles? Det jag tänker är boys, vi låter REM-podden stå här. Mm. Så går vi till ett annat rum och testar kanske spirit boxen. Helvete. Är det som en skräckfilm? Is there anybody in here? Jag gör typ ryser också. Can you make a little sound for us? Vad är det som ligger där nere? Alltså varje gång vi går in här hittar vi nya saker. Den såg jag förra gången. Gjorde du det? Ja. Åh fy fan, jag skett ner med det. Whose picture is it on the wall? Are you up on this floor? What room are you in? Destroy. Can you tell me what I'm standing next to? What is this? Speeder. Stay there, thank you. Can you open the bathroom door for me? Play. Can you open the door, Emma? Emma, please, darling, can you open the door? Jag tänker, ska vi ställa REM-podden typ överst i trappen kanske? Emma, sweetheart, can you open the door for us, please? Sweetheart.
Ja, men det var det Carol sa. Det var då hon bara smällde upp dörren. We talked to your friend Carol. She told us that you like to open the doors if we ask you kindly. We left it a bit open for you. Can you just do the rest? Det första som hände, det var den här familjen, jag kommer inte ihåg vad de heter efternamn, men då var det en familj som flyttade hit och så berättade de att den första som hände var att de stod någonstans i huset och så berättade de att det var som kalk som föll ner, alltså ni vet med så här kalkpulver, men det var liksom inte från taket utan det kom från ansiktshöjd. Sen några dagar senare så kom det... Var föll det nerifrån? Det vet de, det kom alltså från ingenstans, det bara skapades framför dem typ, som att det bara, du vet om man slår i en gammal vägg typ så kan det ramla ner damm. Ja, just det. Men det var grejen var att det kom inte från taket. Det kom ifrån huvudhöjd. Sen efter det så var det liksom, det kom upp som grön surja ur avloppet. Trots att ingenting var fel på det. Och det var ju då de började liksom skriva i artiklar om det här. Det har varit poliser här som har vittnat om att stolar har flyttat på sig av sig själv. We're just telling the story about the history of this house. Or if you want us to shut up, you can make something go off. Bang in the wall. Turn a light off. Turn a light on. Can anybody talk to us now? Why don't you come and sit down? You. Fred, can you come in and start talking with us? Out. Stay. Alltså man tänker sig alla andra typ så här. Men de är på spökhus eller på så här ställen, då händer det mycket grejer. Det är fest då. Ja, men sen när vi kliver hit och är ärliga, då händer det inte lika mycket. Nej, det är inte fest alltså. Uff, jag inte gillar den här hallen alltså. If you wanted to stay there, can you touch it? Can you get close to it and touch it? All you need to do is just walk, stand at the stairs. Just move close to it, feel the energy. Move close to the energy. Coming up now. If you want to stop me, just touch that antenna. We will leave you alone. And we will leave you alone. So all you have to do is just touch it. Nice little bullet. Det är konstant en sån här kul, det är inte alls samma känsla nu som när vi kom hit, tänker du? Nej. Jag vet inte, nu känns det kusligt som bara den. Men vi ställer den i mitten på bordet här ändå. Ja, det är här det händer alltså. Jävlar, det är en sån här corner. Oh, so this is what you like to do, huh? Like to just throw up your feet and just sit and relax. So right now, you have two different options that you can do to make yourself known. Either you can just speak up, like I am doing right now, and you just say whatever is on your mind. Or you can do what you've done before. Touch that antenna. It's a fun little game that we've been playing tonight, and sometimes you want to do it and sometimes you don't. But it would be really, really cool if we can play that game together. Would you like to join me? All you have to do is just touch it one time and I know you're in. I may be the one in command here, but this is still your house and I'm your guest. So do you want to show me what you okay, do here? Okay, I got a good question here. Okay. You are his guest. Yeah. And you have the shoes in that... thingy. And that couch. That's disrespectful, actually. You think it's disrespectful? It is. Would you be angry if I did it at your place? Of course. Yeah. Yeah. So maybe, Fred... you should tell him to put his feet down. Okay, Fred, how about this? If you touch that antenna, I will put my feet down, gladly. If you just tell me to stop, then I will. You have the control to demand something from me. You can do whatever you want. Jag sökte upp vad heter det? Witching hour. Då är det typ, alltså spöken. Devils och typ demoner antar jag. Alltså häxor, spöken och demoner. Efter 00 så ska de tydligen så här
visar sig lite då och då. Häxor, demoner och spöken. Ja, men det är de mellan... poppar fram. Nej, men alltså det är mellan 3 och 4. Det ska vara som mest. Okej. Sover de inte liksom... Vad de för dygnsrytm liksom? De gibbar på dagarna. Ja, de gibbar på dagarna. Mm. Och så går de runt och skrämmer folk på nätterna. Are you guys sleeping right now? Have you been playing Counter-Strike the whole day? Actually, I get very tired here. I have been driving 30 hours to get here. We've been driving 30 hours to come to this building for you to do what? Give us a little bit of utslag on the meter. Yeah, you're weak. Weak fucks. Alltså det är alltid så. Varför en åker så är det latchelajbal när alla andra är där. Men så fort vi kliver in, alltså det känns som att vi har en jävla otur. Ja, det är värsta gadden när man ser på YouTube liksom när vi är här. Det är liksom, det är begravning alltså. Det är en Carol bredvid. Det är Avenyn. Alltså Carols video är sjuk. Alltså Carol. Hon, nej, alltså hon står där uppe och hon bara Emma sweetie, are you in the store? Och så bara flyger ett jävla gossedjur och en dörrjävel och hon bara oh, I'm so scared. Så går hon och vi kommer lägga in. Alltså nej, vad hon är så jävla alltså, nej, men, det heter, vi lägger in de klipp så. Vänta, kan du fatta att vi är räddade när vi är 5 pers. Ja, med lite telefon och sådär. Hon stod själv med sin Is it John? No. Who's here? Are you? Alltså det där känns verkligen som att säga shut the fuck up. Don't you like when we talk about Carol? Are you so in love with Carol? We were talking about how she is here all alone and stuff is happening to her. But when we are here, 5 guys, not the burger franchise, but 5 persons. I'm sorry, but can you make this go off? Okej, men helt ärligt nu, att TB där inne, alltså hon har fan större punkkulor än oss alla. Jag förstår att hon klev in här, helt ensam. Med lurjäveln. Med lurjäveln, och bara... Facebook live. Ja, Facebook live, bara latchar runt här, städar till, kollar läget liksom. Och de här, ja, spiritsen, spöken eller vad man ska säga. De har någon riktigt jävla partaj där uppe på övervåningen. Alltså det var en hemmafest här uppe. Alltså vi kommer lägga in hennes live, alla de klipsen. Alltså det är fan det sjukaste jag sett. Alltså, och just när hon står, det som fastnade hos mig mest, det är när hon står typ i dörringången till där vi har alla kulorna. Och man på riktigt hör, alltså det låter som någon growlar, alltså ett morr på nerevåningen. Och så bara flyger ett par nycklar och du vet hon bara, okay, I'm coming down the stairs now. Och då bara dörrar flyger, kranar sätts på. Alltså det är helt galet. Och så på slutet så typ så här, alltså är det typ som ett barnansikte sticker fram och så här, flyger fort. Men jag ska helt ärligt, jag skiter i den här jävla apparaten nu. Jag vill att något annat ska hända. Alltså jag vill höra att det är någon som knallar upp en dörr, en kran, alltså någonting. Men jag tror att den här är bara bra för att lokalisera vart den är just då. Sist när den gick igång, vi blev så frysta i händelsen. Men då var den ju precis här. Så nästa gång... Men vi kan ju inte springa runt den och köra följa John. Eller börja gömma. Så löpa runt det här huset och bara leta. Come back! Oh, nu kommer jag se förjävlig ut i ögat där för jag kliar mig precis. Det är lite kån i ögon liksom. Jag vill ställa in REM-podden i den där byggarbetarens rum. Jag känner att jag ser helt sjuk ut. Vems jävla byggarbetssäcker är där? Han får komma och hämta den. Ja, men ska vi ställa in REM-podden där? Ja, ensam där. Okay, Johnny boy. If you're in the closet, I'm gonna put you with the REM-pod. Have you ever seen Följa John? I don't know what it's called, but if I do this, then you do that. And if I do this, then you do... Huh? We have a thing in Sweden called slår igång och låt den lustiga vara en riktig dit. Det är inte julafton. Det är inte julafton. Det är ett år kvar. Märkte ni att sist den gick igång, det var när vi garvade jättemycket. Äntligen. Hello. Fattar så är det såhär västern borta du vet. Ja men vi sätter in den så kan vi pissa medan vi står. Ja men jag tycker vi alla tågar upp och upp. Ja, vi alla tågar upp tillsammans. Right, så vi har ställt in REM-podden nu, där det sägs vara extremt mycket aktivitet. Carol sa flera gånger att sätt dig där om ni verkligen vågar. Bara folk blir rivna, de blir strypta, det är märke. Alltså det är så här, man känner av att om man sätter sig där inne och det är kolsvart,
då är det någonting som ska komma och pilla på den. Så att vi ställer in REM-podden där och låtsas att det är någon av oss, så får vi se om det är någon som rör på den. REM-podden gick upp. Och det driver du! REM-podden gick. Driver du? Jag svär på att den gick. Nej! Jag svär på att den gick. Nej, bara nej. Shh. Jag svär, den lät för högt. Nej, jag hörde högt. Jag hörde högt. Can you touch the device, please? Jag har varit på toa, jag måste... Men bro, jag sitter bredvid, alltså. Väldigt vägt. Did you just touch the device? Can you do it again? Alright, så nu... Nu sitter vi två här. De andra, Samuel, Johan och Kasper är där nere. Jag vet inte varför jag blev fruktansvärt kall just nu. Nej, inte jag. Nej, shit. Okej. Det är bara placebo. Jag vet inte, det är som de säger. Det känns så fruktansvärt tyst. Som att ingenting... Alltså, det händer verkligen ingenting. Mm. Jag vet inte vad man ska göra åt det. Vi har REM-podden i andra. Vi har ändå gått runt nu länge utan någonting. Vi testar att sätta oss i det där tredje rummet. Vi har fan aldrig varit inne där. Can you try and sit on the bed, please? Yeah, try to sit down on your bed, on that bed. Right there. Try to make this device go light up. H is for horse. Is this Emma? Can you make that REM pod light off if it's Emma? Klockan är 03 på natten just nu. Vi har suttit och chillat i halvtimme och 40 minuter. Knäpp tysta, letar efter ljud. Lyssna efter ljud, vi har inte hört någonting. Nu tänker vi att nu kör vi. Helt ärligt, nu går vi all in på det här. Mm. Ingenting har hänt, vi har varit här i 5 timmar nu. Vad är det? Ja, lite över 5 timmar. Så vi har varit i alla rum. Men jag tänker vi kör runda igen. Vi testar allting. REM-podden, vi ställer oss kanske själva, 2-2. Vad fan vet jag? Vi kör nu, helt jävla ärligt. Alltså vi har åkt, alltså bil. Alltså timmar eller 25 timmar, men det har tagit oss flera dagar att åka hit. Och vi har väntat 2 år för det här. Nu är vi här. Alltså legit, vi var arga över Norrland, vi åkte 10 timmar dit och ingenting hände. Det här är fan värre. Alltså legit, jag kommer bli förbannad om ingenting händer. Ja. Men jag tänker att vi gör så här nu. Vi kör en liten, alltså en liten split up. Så jag tänker att 2 personer går upp på övervåningen. Använder sig utav typ REM-podden. Och bara försöker kommunicera på något sätt. Så kör vi 3 personer eller något sånt, bara kör spiritboxen. Oh, vad fan! Vad händer? Mannen, den slog in i mattan. Det var kulan också. Som förutom. Alltså vi har ju pajat i deras jävla heltäckningsmatta. Ja, men du ser, de har tejpat det en massa gånger. Så. Ja, men vi kör här då. Vi har öppnat dörren. Nej, men det är inget där. Nej, ja, jo, men den kan vara öppen. Du får smälla igen då. Ja, det är sant. Smälla igen då. Vi har ställt ut den där jävla apparaten där vid spegeln. Och så har jag öppnat dörren där. Och jag har sett på YouTube också. Att den där dörren flippar. Den där dörren, den har gjort grejer. Så jag kommer sitta här och ha stenkoll på båda de 2 grejerna nu. Det händer ingenting inom 10 minuter. Då kliver jag vidare till nästa rum. Och nästa rum. Och sen avslutar jag med toan. Jag kommer ta en skit där. Om ingenting har hänt i de här rummen, okej? Okay? Ja. Open this door. How many persons can you see right now? Can you tell me the color of my friend's shirt? Is there anybody down here with us right now? Do you see the red light in the ceiling? Give me a yes or a no. You can do anything you want to us or to the cube on the ground if you want to. The door. The door. The horse. Just so show us something, please. My name is Samuel. Also known as Sampe V2 or maybe Sampe or just V2. A lot of nicknames, to be honest. And I'm a kind person, friendly, and... Det här är en Tinder profil eller? This is not a Tinder profile. Or Emma, is that your name? Maybe not. I don't know, to be honest. My friend
Linus, a.k.a. Ernst, he told me your name is Emma, so... Are you up here? Oh, det är så yes. Alltså, yes. Jag fick värsta känslan. Åh, oh, fan. Oh, vad är det då? Jag vet inte. Åh, oh, fan. Det är så yes. Det är så yes. Det är så yes. Jag kan ge dig. Ja, man. Det är fucking tunt här. Fucking ja, det där var så jävla läskigt. Vad hände, vad hände, vad hände? Oh, det där var så jävla obehagligt. Vad hände? Det är så, vi frågade om han var upstairs och han bara yes. Nej, men vi fick så här konstiga svar hela tiden. Och så började... Jag vet inte om jag fick vara på kameran, för du var långt bakom mig när han sa det. Ja, jag går så här och så börjar jag känna, du vet, så här, typ bakom mig, för det blev lite så här typ obehagligt. Jag började gå snabbt i korridoren. Precis då när jag bara, do you want us to go upstairs? Precis då hör man, du vet, samma röst som vi hörde förut. Ja. Den jättekraftiga, han bara, yes! Och då jag tror man hör dig, Karl. Ja, jag fick så fucking, du vet, vad kändes det som att han, du vet, kom upp bakom, alltså. Välkommen till Team B2, det här är Henrik. Kanske. Eller det här. Vi sitter och blänger på en dörr. Ja, grejen är, jag öppnar den här dörrjäveln. För jag har sett när tanten går här inne på latte. Och den dörren, den börjar dansa. Så jag väntar ju på att se en breakdance eller någonting. Close the door, please. Jag orkar inte. Can you please do it? Please close the door. If you close the door... You are a King Kong. I'll give you candy. Jag vet inte, jag försöker bara tänka på något, att vi splittar upp oss. Ja, vi gjorde det precis, för ni kom in här. Ja, men det var fucking läskigt! Nej, gå ner där själv! Det var så jävla fan, du åkte en biljävel! Från men, Sverige! Sen är det också... Samen är den största pussin. Du vill gärna sitta här inne med Rampodden och tre personer. Du tar den här jävla nightvision-kameran och så går du ner med någon. Och så ställer du dig där nere. Prova det. Ja, väl, okej. Absolut. Släck, det är inte tänkt som det har varit varje gång. Men grejen är... där. Jag tycker det är helt sjukt att det inte har hänt någonting än. Ja, jo, men det tycker vi ju andra också. Eller så här... Det enda som händer är att vi fucking spelar spratt på oss själva när man... Alltså får man bli pissrädd. Alltså när man hör en sån här grej, hjärnan tänker 60 saker samtidigt och du har en mörk korridor bakom dig. Oh. Och du vet att det här ska vara det värsta och det värsta. Då, det är klart som fan, det känns som att du blir jagad av Shaitan själv. Ja, men grejen är, okej, även om det är hur läskigt som helst. Vi har varit med om läskiga grejer nu, men det har inte hänt någonting. Alltså, nej, alltså jag har värre grejer på jobbet dagligen. Alltså så här. Alltså det här, det gör mig så irriterad. Kan den här hästjäveln bara börja sväva eller någonting? För fan, jag blir så jävla lack. Men alltså fuck alltså. Nej, ni fattar inte. Vi har väntat så länge och allting. Det här är inte jävla skämt. Vi sa till oss själva, vi ger en chans till. Händer något här ikväll, ja, då kanske vi kan fortsätta då till ett annat hus. Men hittills så vet jag inte. Det luktar att det blir det sista. En exit, liksom. Ja. Ja. Och det är jävligt synd att vi behövde ta oss hela vägen till England för det här. För vi är ju då bannade av alla spökhus i hela Sverige. Jag undrar varför vi är bannade. Inte för att vi kanske snackar lite goja om att det inte hände något förra stället eller? Ja, kanske. I don't know, man. Jag tror inte att folk uppskattar att vi är ärliga. Att vi lägger upp det ändå, även om det inte händer så mycket. Så jag tror att folk vill att man ska... Ja, dra lite fiskelinor och sånt igenom huset. Så här, det är lite kul, för när vi har mejlat runt och ringt till... tänker seriöst, alla hemsökta hus som finns i Sverige. Antingen får vi inget svar, eller så säger vi... Ja, de säger, ja men absolut, vi kan hålla oss någonting. Och sen direkt när jag säger vem jag är och min YouTube-kanal, då är det big no direkt. Det är så här, vi är verkligen inte välkomna i något hus. Det är därför vi faktiskt har dragit till England. Alltså, jag tror inte folk förstår hur mycket tid och planering och pengar vi har lagt ner på det här. Alltså, ärligt talat nu. Det är mycket jobb bakom där. För att komma hit... Och bara se en lampa lysa och blinka lite. Alltså, nej. Jag blir förbannad. Nu får fan huset börja sväva som du säger. Folk är så här. Ja, men ni kunde ha provat det här, ni kunde ha provat det här. Men sanningen är att det spelar typ ingen roll. För att, alltså, det händer ingenting. Det känns, alltså, fan är det känns som att vi har gjort det här helt i ond. Alltså, det har vi inte. Men samtidigt, det är den känslan. Vi vill ju att det ska hända någonting precis lika mycket som ni vill. Men vi tänker inte tvinga, alltså så här, förfalska någonting. Utan... Händer ingenting, vi kommer lägga upp det här ändå. För att alltså... Ja, vi vill ha den ärliga sidan ute. Inte den jävla fakes spökeplanering skit. Ja. Så det här är ju en ganska stor business. Men det som kändes så himla real var att vi har pratat med opartiska människor som bara
bor här och de har liksom alla varit med om någonting. Så vi kan ju bara ha otur. Världens största otur. Att ingenting vill hända. Eller, alltså, jag vet inte. Men jag börjar fan ge upp nu. Alltså. Alltså snart får fan Emma och John och den här jävla Fabio och fan Fred och grabbarna visa upp sig själva. Ja. Vi är så jävla less på det här. Alltså Lisebergs jävla gastenhuset är ju för fan värre än det här. Oh, fuck. Vad en fjäder som har piskat till mig arslet. I'm getting very agitated. Can you please come to this door and make yourself known? Do it now. Or can you do something else? Give us a knock in the wall, scratch the wallpaper, maybe open a cabinet. Can you come and touch that little antenna sticking up out of the ground? If you just come close to the door, we will know it. And Casper will be alone with you. Spela bomben. Yes, I will be alone. Bra, bra. So you know how to use it. Can you try to be more specific with your with your power? Could you do one tap? That was very good. Thank you. Free from cages into the world of joy and stasis, natural chemicals, anything dopamine, stomach numb, and rain like a wild, wild waxing. Welcome back, Mr. Navigator, to rule your life and be the operator. Nu går vi tillbaka till det serious här. Nu ska jag gå in och sätta mig. Okay. This is a very, very nice room. Okay, I'm here by myself. Can you make yourself known to me, Mr. King Kong? Can you show yourself in the mirror? Anything? If you really want us out of the house, just make something big. That's the fastest way to get us out of the house. To do us a favor, make something big. And we'll run out of here, I promise you. 3, 2, 1. Hello there. Oh fuck, that was no one. Som sagt, så fort vi pratar om det. Den vill bara göra saker här nere. Och den är stark nu, den är stark. Come on, go closer. Jag satte mig och då... Ja, men jag tror att du tog hans plats. Ställ dig. Sorry. You can sit. Is it your chair? We didn't mean to... Yeah, it is. Oh, are you getting angry now? Show us how angry you are. Get it to the blue one. No. Come back. Please. Can you do that again? Så här ligger till, gott folk. Vardagsrummet är det enda rummet vi faktiskt har fått någon typ av signal eller känt av något eller vad vi ska säga att det är... Den här apparaten fungerar på. Vi har testat alla rum. Ingenting händer. Och nu när vi kom tillbaka satt den här direkt så drar den igång. Jag vet inte om det är bara här det händer. Det var här det blev kallt också. Så I don't know. Ja, nu är det kallt igen. Ja, nu är det svinkallt. Ja, men det är alltså, kallt. Det, alltså grejen är att vi har lagt den i alla rum. Och låtit den ligga där typ kanske 10 minuter. Det här är enda stället. Och den har inte gett ett enda utslag. Det är bara här då. Det här måste vi ändå säga om Cam. Alltså speciellt, det är också Joan också. Alltså man blir galen av att vara här. Ja nej, jag börjar känna mig crazy banana i skalle. Right now. Right now. Right here. Right now. Jag börjar fan bli galen. Mm. Jag börjar bli helt tokig i huvudet. Mm. Helt tokig.
Jag vet inte, jag sa det precis, men jag var uppe. Det kanske är Freds mål, att vi ska bli helt crazy. Fred, han är i vårt huvud. Fred, is this your doing, making us crazy Coco Loco? Like the NoCo, No Carbs Company? Cause I'm feeling very King Kong in my skull right now. Is that you? If you are making us feel like idiots, can you make that thing go green? Or blue, or yellow? Come on, King Kong, I know you can do it. Just yeah, a little tap. Do it for us, please. Do it, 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 do it. Freddy! Alla ni som har suttit i Discord sent på kvällen eller varit med varandra sent in på natten när man har liksom umgåtts samma personer. Man blir lite koko i huvudet och man kan skratta åt de minsta grejerna. Alltså du vet, skulle jag säga fisring högt nu så hade det fått Samuel att skratta. Natthumor helt enkelt. Exakt, och det är det vi har här just nu. Och jag kan säga att de här jävla spökena, de har inte hjälpt oss med ett skit, vilket har gjort att vi 10 gånger mer dumma i huvudet. Spöket Laban visar sig inte. Nej, Fred gick och la sig. Emma sover. Och sen John, han är väl ute på någon jävla skogsvandring eller någonting och letar fungus. Folk, vi signar ut. Vi signar ut från 30 East Drive. Klockan är lite efter 06 nu. Vi har varit här sedan 22.00 ganska exakt, så det blir typ 8 timmar. Alltså jag vet inte vad. Vi har försökt med allt. Ja. Antingen så hade vi extrem otur eller så finns det ingenting här. Det är det. Besviken är man. Ja, men verkligen. Jag var beredd att bli alltså, på riktigt skrämd i livet och alltså, gråta en månad efter dig. Men så blev det inte då. Nej. Väldigt tråkigt. Men vi hoppas ändå att det har varit en intressant video att kolla på. Trots att det inte hände någonting så. Men fortfarande, historien är väldigt häftig. Jag menar, allting som folk har berättat och allt det där är ju sjukt intressant. Alla människor vi har träffat i den här staden som har berättat, typ de här tjejerna utanför. De tyst. Vad är det? De alltså, pissar med fan. Tjejerna som vi träffade, de sa att de hade gått förbi och jag har sett något ansikte sticka ut och så vidare. Det var väl tanten som bor här bredvid. Och städade mitt i natten säkert. Ja, det var säkert det. Ingen aning. Alltså jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Så här ligger till. Jag vill tacka alla som har kollat på hela videon. Tusen tack för det. Jag vet inte om vi kommer om där igen. Man ska aldrig säga aldrig. Men som det ser ut nu så tror jag det inte blir något mer. Och om inte det finns någon som verkligen tipsar någonting så här. Wow. Ja, men sen vet vi inte om vi är dit om den är samma sak än. Nej, men vi har ju dragit nitlotten 2 gånger. Ja, det är det. Alltså grejen är, jag sa det innan men jag säger det igen. Extremt mycket tid, pengar, planering och allt möjligt har lagts ner på den här videon. Alltså bara alla prylar jag behövt beställa för det här. Alltså hela roadtrippen, du vet. Alltså nej. Jag tror inte folk förstår hur mycket planering det ligger bakom där för ingenting. Så det känns lite surt, men jag hoppas ändå att videon var underhållande att kolla på. Så ni får gärna kommentera vad ni tyckte. Och vi tackar och bockar för Leeds. Ja, tack så mycket. Det var kul. Ha det bra allesammans. Perfekt. Tjena. Gitarrer och Ghouls. Så här, kör det. Yeah! Can you do that now? Can you do it? Can you play Guitar Hero?